200 meter bröstin i vattnet i denna B-final där vi i förmiddags hade snabbast William Lulek in på 2:20:34. 2:20:34, ja, det var bara en liten bit över hans personliga rekord. Ja, faktiskt det var hans personliga rekord, 2:20:34. Det var de herrar som simmade lite bättre än de någonsin har gjort och det premierade så med B-finalen här. Bland annat då William Lulek och Karl Frimark som också passar på att få ett nytt personligt mål. Det är just Karl Frimark från Väsby som öppnar snabbast, gör en öppningsfemtia på 30.97. Och Neptunsimmaren Simon Frank håller då andra plats och öppnar på 30.97. Snabböppningar av Frimark, men det är kraften kvar från försöken. Öppnade där och då på 31:27, 1:07:08 vid 100 meter som vi jämför med. Då ser vi att det fortsatt går snabbare, men det är lite tajtare den här gången mellan de två herrarna i toppen. Det skiljer drygt delar i fördelen för William Lulek, nu är uppe. Då sitter vi för William och Karl på väg kanske mot ett nytt som bästa här i B-finalen. Sen är det då Simon Frank från Neptun som håller tredje platsen där nere på banan nummer 7. Simon som tidigare har simmat den här distansen på 2:21:95 under SM-simningarna i Norrköping i fjol. 50 meter kvar att simma, då är det Neptun-simmaren William Lulek som vänder först. Den 43:19 vid 150 meter innebär att han gör sin tredje femte på 35:60 och har den snabbaste tredje femte på samtliga simmare. Han ligger 1,2 sekunder snabbare än han gjorde tidigare idag, så att personbästa har vi på gång här igen för William Lulek ifrån sin klubba Neptun. Som får resa ut mot målet Karl Frimark, men det är väl så att han ska lite på skott. Lulek på väg mot vinsten. Och som sagt, vi vill göra ett nytt personbästa skriv in i listan. William Lulek i mål på tiden 2:19:81. Segrare vid finalen med ett nytt personbästa, alltså Neptuns William Lulek 2:19:81.